Så den övning i polära koordinater. Ta det här banan jag pratar om på videoföreläsningen. Eliminera tiden. Vi har ju en parameter som är tiden. Så kan vi skriva det här parameterfritt. Kan du skriva en ekvation som bestämmer banan y av x? Och i så fall kan du bestämma huruvida den här partikeln verkligen rör sig i vinkelled eller inte. Jag skulle kunna gjort det, men gör den verkligen det för den här banan? Ja, när man löser ut t så får man från den här ekvationen så får man t lika med x halva. Då kan man stoppa in det här så får man y lika med 3 halva x. Nu är den parameterfri. Banan är alltså en rät linje med lutning 3 halva. Så man ska noggrann så rör den sig inte i vinkelled i det här sättet att beskriva det på. Här är en annan fråga. Typiskt bildäck. Radie drygt en halv meter. Vad är hastigheten för en punkt som är längst ut till radien? Det vill säga den här punkten längst ut. Vad är den för hastighet när vi har en typisk vinkelhastighet? Vad är hastigheten för en punkt halvvägs ut i radien? Och vad är vinkelhastigheten? Så jämför den här tidigare listan. Kommer du inte ihåg så försök gissa lite igen och kolla gärna sen om det här var en bra gissning. Så det är ungefär 100 radianer per sekund på en typisk bil som kör 100 km i timmen. Jämför att det är ungefär samma som spinprogrammet i en tvättmaskin. Och sen den här uppgiften om centripetal acceleration vid olika latituder. Så ser vi att om vi har den här hastigheten och den här radiella accelerationen i New York, vad är hastigheten och accelerationen i Karlstad? Så tänk igenom geometrin och se om du kan relatera utan att veta jordradien. Kan du relatera de här två punkterna på den approximativa sfär som är våran jord? Ja, om v är lika med r gånger vinkelhastigheten och vinkelhastigheten är samma i bägge fallen, så betyder det att v genom r, om vi delar ner r, så ser vi att v genom r måste vara samma i Karlstad som i New York. Och då kan vi gånga upp rk här och få det här förhållandet. Och gör du trigonometrin rätt så ser du att det här förhållandet förhåller sig som kosinusen av vinklarna. Och det blir ungefär 0,67 om man slår in det på miniräknaren. Det vill säga både hastigheten och accelerationen förhåller sig ungefär som 0,67% i Karlstad av vad det är New York. Så vi ser att minskningen är alltså ungefär en 30%, ungefär en tredjedel av det här. Och då ser vi att det blir ganska precis någonting som påverkar den andra decimalen i accelerationen. Så har vi 9,82 kontra 9,81 så kan det mycket väl ha att göra med den här skillnaden i latitud. Sen den här elektriska skruven tänkte vi fördjupa oss lite i. Vi har de här givna funktionerna av tiden. Och beräkna nu V och A för punkten B efter 3 sekunder. Man får då 0,48 och 0,6. En liten fördjupning. Hur ser banan ut nära tiden 0? Det ser ut som att den kröker lite grann här innan den börjar gå i den här spiralen. Om man zoomar in så ser det faktiskt ut så här. Så kan vi förstå det här någonting från de här formlerna? Ja, ett sätt att göra det på är att telutveckla. Så telutveckla cosinus och sinus här och gör någon slags approximation här och stoppa in det här. Hur skulle det se ut? Tänk lite på det. Hur skulle du kunna telutveckla och stoppa in i de här två formlerna? Ja, det ser ut så här. Vi stoppar in det här. Här är radien. Ja, man kan tänka sig att det skulle kunna vara mer term här, men nu var det inte det här. Men det här är en approximation av cosinus. Den börjar med 1 plus någonting. Telutveckling medan sinus beror på vinkeln. Sinus theta är approximativt theta plus termer här. Så man gånger ihop det här så får man de här formerna. Och från det här kan du nu göra det parameterfritt. Så löser vi ut tiden ur det här, stoppar in i den här formen, så får vi den parameterfria
varianten. Så det här är alltså tiden vi har stoppat in där. Så multiplicerat in 0,04 så får vi det. Och en intressant fråga nu är vid tiden 0, då måste vi tänka efter vad är då läget? Och vi ser här från tiden 0 så har vi läget 0,2. Vad händer? Vad är derivaten av y med avseende på x vid x lika med 0,2? Och vad betyder det? Ja, nära t lika med 0 går den rakt upp. Så vid x lika med 0,2 så har vi oändlig derivata. Och det är bara för att den går rakt upp här och sen går den ut ditåt och sen ser vi att den kommer att svänga av som vi såg i figuren förut. Så det var lite svårare uppgift, den här följdfrågan här. Men bara för att fördjupa lite grann i hur ser den här banan ut för den elektriska skruven.